Hej! Inför nästa YouTube-avsnitt så kommer jag att prata lite grann om storlek har betydelse när det gäller val av kamera. Det finns små kompakta kameror och det finns gigantiska kameror med stora objektiv och alla möjliga tillbehör och så vidare. Behöver man allt detta för att ta bilder eller klarar man sig med de kanske mindre, mer hanterliga modellerna? Och när är det bättre att satsa på något rejält stort? Och när är det bättre att kanske gå på de lite mindre kompakta kamerorna, helt beroende på vad man ska göra. Och också lite grann vilken prestanda man är ute efter. Men det kanske allra mest intressanta är att inför varje avsnitt, så länge lagret räcker, eller hur vi nu ska kalla det, så håller jag på att tömma studion lite grann. Här är allt ifrån blixtar, här är mikrofoner, här är till och med sådana saker som kameror som jag kommer att ge bort faktiskt. Så i slutet av de här avsnitten så kommer det att vara en beskrivning på hur man ska göra för att få de här sakerna. Helt gratis, jag bjuder på dem, jag håller på att rensa i studion. Så det viktigaste är att ni prenumererar så att ni inte missar detta, för att när väl videon ligger ute så är det den som är först till kvarn som får de olika sakerna. Så glöm inte, prenumerera, följ och följ!